Vad visste Viktor Muller om det här exempelvis? Tack, Saab. Förlåt. Och detta om Saab, tack så mycket igen ska jag säga. Gick det bra? Ja. Mer fotboll blir det här idag i TV4 klockan... Nu ska vi se vilka tider det var exakt idag. Det var klockan... Jag kan inte ha det här. Nej, det var så här att det var klockan... Vad var det för tider nu då? Exakt. Har du dem? Nej. Där har vi dem. Och så sport på det, Ola. Just det, Martin. Vi börjar en viss tillförsikt i det här valet. Även om jag tror att det är så att det socialdemokratiska partiet... Lotte Kronestrand ska vi ha med oss från Hedengrens bokhandel i Stockholm, tror jag. Där har vi det. Nej, och där har vi mig igen. Jag hoppas att vi får med oss Lotte. Jag kan... Nu ska vi prata om jättebebis... Nej! Jättebästisar! Förlåt! Oj, Nationalencyklopedin. Nationalencyklopedin. Det var svårt att uttala där, men ni förstår vad jag menar. Nu ska vi höra vad statsministern säger. Ulf, nu kan du nästan ta över. Tack, tack. Vår reporter Mikael Nilsson som finns på plats. Vad var det egentligen som hände, Mikael? Ja, då har vi 11:30. Vi får beklaga tyfonlarmet, testningen av det som det sker första månaden, måndagen i månaden här i bakgrunden. Så det kommer att störa kanske. Aha, jag mötte stålmannen i hissen i morse. Jag har lite grön kryptonit i fickan här.